Så var det då dags igen. Ryggsäckarna är packade, passen och biljetterna är med och vi är på väg. Från Kastrup över Atlanten till Toronto och sen rakt söderut till Cancún i Mexiko. Därifrån direkt till Guatemalas huvudstad, Guatemala City. Men där är det ruffigt och våldsamt så vi tar oss genast därifrån några mil till staden Antigua, en kolonial dröm omgiven av vackra och våldsamma vulkaner. En av dem, Volcano Fuego, puffar ut rök var 10:e minut och hade ett dödligt utbrott för bara något år sedan. Antigua var huvudort för det spanska kolonialväldet i regionen fram till 1700-talet, då flera kraftiga jordbävningar la stora delar av stan i ruiner. Många av ruinerna står kvar i Antigua än idag, kyrkor och kloster som bara är skal, fast ofta väldigt tjusigt ljussatta. Den ålderdomliga stadsbilden med låga hus och kullerstensgator gör Antigua väldigt mysigt och det är sedan många år ett UNESCO-världsarv. Det hindrar inte att moderna inslag växer fram. Till exempel har man förvandlat det gamla Dominikanerklostrets rester till ett tjusigt hotell med en egen kyrka och flera museer. Det har blivit otroligt stilfullt och spännande. På 5:e Avenida Norte har man stängt av gatan för trafik och här är det fullt av folk, försäljare och musikanter så här dagarna före nyår. En dygnet runt fest med xylofonband snyggt uppställda framför Volcano Agua. Xylofonmusik för 8-händiga eller 6-händiga verkade populärt. Det såg vi på flera håll i stan. Tillbaka på 5:e Avenida Norte ser vi till och med en diskodansande rabbin. Här ligger också det som snabbt blir vår favoritkrog, Fridas. Alltid fullsatt och med bra käk och trevliga tetröjor. Och här kommer en chicken bus, gamla amerikanska skolbussar som pimpats rejält och nu är ett billigt sätt att ta sig fram här. Antiguas marknadskvarter är som en egen stad med långa smala gator mellan bord dignande av illröda tomater, fräscha grönsaker, mer eller mindre märkliga frukter, fisk, kött och elektronik. Trafiken är intensiv. Från Antigua åker vi mot nordväst tills vi når Guatemalas blå smycke, den skimrande Lago de Atitlan, omgiven av perfekt koniska vulkaner. Här ska vi fira nyår vid en isolerad lodge inte långt från huvudorten Panayachel. Hit kommer man bara med båt. Båttrafiken över sjön är intensiv och själva utforskar vi några av de små byarna runt sjön på det sättet. Först far vi rätt över till den södra sidan och staden Santiago som Evert Taube besökte för 70 år sedan och som då var en fattig indianby. Idag har turismen gett stan ett intensivt liv med restauranger, hotell och en myllrande marknadsplats. Strax in till marknadsplatsen ligger kyrkan och där ser vi folk i märkliga dräkter samlas. När vi går närmare ser vi i den öppna kyrkporten en träskulptur av en man i stor mexikansk hatt och med kroksabel i hand. Framför honom står en grupp män och sjunger en hymn.
Detta är helgonet Santiago och ett exempel på den totala sammanblandning av katolsk kristendom och indiansk andetro som existerar här, där större delen av befolkningen är maya-indianer. Nu börjar en procession där helgonet Santiago bärs runt i staden, eller rättare sagt dansas runt. Ett svängigt band går med i processionen och spelar glada valser. Denna indianska katolicism är ännu tydligare i staden Chichicastenango högt uppe i bergen norr om Lago Atitlan. Här var Evert Taube också och beskrev den märkliga och färgrika marknaden som ligger mellan två kyrkor. Och vi kan konstatera att inte mycket har ändrats sedan dess. Här säljer man offergåvor i form av cigaretter, sprit, märkliga knöliga cigarrer och färgade ljus, olika färg för olika syften. This for black for you see you have your enemy. You taken this one. You want you and no more enemy. You put this one and from the cemetery. På trappan till kyrkan San Tomas står en kvinna och svingar en burk med rykande innehåll samtidigt som hon mumlar någonting. Kvinnan är shaman och genomför en reningsrit som ska hålla onda andar borta. Just den här trappan är Chichicastenangos maya-andliga centrum. Inne i själva kyrkan finns maya-altare där man offrar oftast blommor och ljus men ibland också en höna. I kyrkan mitt emot sitter en gammal man i ett sidorum, han kallas doktor, och med helande stenar hjälper han folk som har problem av olika slag. På kyrkogården syns det också, här finns flera platser där shamaner förrättar ceremonier. Gravarna är väldigt olika, alltifrån de rikas små chateauer till enkla jordhögar för de fattiga. Annars är Chichicastenangos marknad berömd för sina sprakande färggranna dräkter. Och ännu fler dräkter. Här tittar vi in i en verkstad där man tillverkar spejsade dräkter för ceremoniella danser. För att få uppleva lite natur besöker vi ett litet naturreservat vid sjön där vi balanserar över svajande hängbroar, ser ett vackert litet vattenfall och får fladder om öronen i ett fjärilshus. Nästa punkt på vår resa är väldigt speciell. Vi blir hämtade av Alejandro som kör oss i bil ett par timmar upp i bergen medan han berättar om sin verksamhet. Han jobbar för ett företag som odlar och exporterar vissa grönsaker och som också uppmuntrar indiansamhällen att satsa på den här odlingen. Främst handlar det om ärtor och det är faktiskt anledningen till att vi är just här. När vi för några år sedan köpte Sugar Snaps på ICA upptäckte vi att de var odlade i Guatemala i ett projekt för att förbättra indianernas levnadsnivå och kvinnornas ställning. Vi blev nyfikna och hittade ett företag i Holland som varit spindeln i nätet. Och de ledde oss till Alejandro i Guatemala och nu är vi i en by som varit med i projektet för att se vad som hänt. Vi har med oss en agronom och en översättare när vi träffar representanter för byn som heter Xetinamit. Vi ser fälten där det förr bara odlades majs men där man nu växelvis odlar ärtor och majs. Det är bättre för jorden.
Projektet har också finansierat bygget av en vattenreservoar för att bevattna odlingarna. Och i hemmen finns nya effektivare spisar med ICA-loggan på. Varje hushåll har dessutom fått filter för vattenrening. Så nu slipper man de för ständiga magproblemen som orsakades av förorenat vatten. Vi måste ha översättare med oss för byborna här pratar ingen spanska, bara mayaspråk. Så här låter det när byäldsten Don Matteo pratar. Basta eu chanim Humberto tu chile visita ka Bangkok de le stack kina arela le stack tikun kamera på Någon dag senare gör vi en 6 timmar lång resa upp i bergen till Coban, distriktshuvudstad i regionen Verapaz. Några mil därifrån ligger San Cristobal och där bor Joan Stanley Rönnberg som har en stor gård, en finka med kaffeodlingar på den branta sluttningen ovanför en djup och vid dal. Utsikten är otrolig. Och så har vi... Det var någon som var ute efter min mor som kom sedan ner hit till Guatemala när min mor hade dött. Joan, eller Juanita som hon kallas här, pratar svenska med skånska inslag trots att hon är född och uppvuxen här i Guatemala. 1958 kom hennes far och mor hit och byggde ett hus och startade ett nytt liv som farmare. Pappan kom från Skåne och mamman från Norrland, men det var pappans dialekt som Joan lärde sig. Men han höll sig aldrig i Sverige utan han var nere i Afrika hela tiden och skrivade och så vidare. Så de hade varit 12 år tillsammans men det blev aldrig något giftermål som mor gick och lämnade tillbaka ringen och gifte sig med far. Men livet som nybyggare var hårt och slitsamt och troligen hade pappan bestämt sig för att ta hem familjen till Sverige igen när han plötsligt omkom i en märklig olycka. Kort därefter avled också Joans mor i sviten av en bilkrasch. Juanita var 16 år och föräldralös. Men hon hade härdats av livet och var inte den som gav upp. Idag är hon gift, tvåbarnsmor och full av idéer om hur hon vill utveckla sin finka. Med restaurang, hotell och camping och center för rehabilitering av traumatiserade barn. Överallt byggs det och hon erkänner leende att hon har svårt att acceptera begränsningar. Vi följer med Juanita till marknaden i San Cristobal och märker snabbt hur känd och respekterad hon är hos de små indianska gummorna i de dignande grönsaksstånden. På kyrkogården i San Cristobal vilar nu hennes båda föräldrar och alldeles intill påminns vi om den grymma verklighet som var Guatemalas inbördeskrig under årtionden fram till år 1996. I den här graven vilar Lazaro Osvaldo Moran som 27 år gammal kidnappades av maskerade militärer. 30 år senare grävdes hans kvarlevor upp ur en massgrav på ett militärområde i Coban. Han hade blivit bakbunden och skjuten. Man beräknar att över 250 000 människor miste livet i det här inbördeskriget. Också här är gravarna av olika slag och här finns en hel sektion för dem som inte ens har råd med en riktig gravplats. Efter ännu en lång och påfrestande resa med bland annat en punktering som lämnade oss strandsatta i vildmarken men som löstes med hjälp av andra minibusschaufförer så kom vi till slut fram till bergstaden Lanquín och vidare på ohyggligt usla vägar till Pachamaya Eco Lodge och porten till Semuc Champey. Semuc Champey betyder på det lokala mayaspråket ungefär där floden går ner i jorden, vilket den faktiskt gör just här. Den störtar sig ner i ett hål i kalkstensgrunden och kommer ut igen 300 meter längre bort.
Däremellan har det bildats naturliga pooler med kristallklart vatten, väldigt populära att doppa sig i. Vilket vi också gör, men först klättrar vi i trappor ett par 100 meter rätt upp för bergssidan till en utsiktspunkt högt över floden. Vi fortsätter norrut och stannar för att vila upp oss i Flores, en stad byggd på en ganska liten ö i en insjö, Lago Petén. Från början var det maya-indianer som bosatte sig här och idag är det en rätt charmig liten stad med medelhavskänsla. Men någon vidare vila får vi inte i Flores. Vi blir matförgiftade och dessutom väckta en gång i timmen hela natten igenom av kraftiga smällare som avfyras alldeles utanför hotellet. Det visar sig pågå någon slags karneval då en docka kallad chatona dansas runt på gatorna, ofta i sällskap med en hästdocka och flera andra dansare. En orkester går med och får fart på deltagarna. Smällare och fyrverkerier bränns av. Folk här älskar smällare. Denna fiesta pågår i flera dagar och varje kväll samlas massor av folk på torget på öns mitt, där det hinkas öl och käkas mat och kollas på lättklädda damer som sprattlar och sjunger framför en slickad orkester. På morgonen och långt in på förmiddagen är det tyst och tomt på gatorna i Flores. En dag tar vi en lancha, en liten passagerarbåt, till ett rehabcenter för omhändertagna vilda djur som varit offer för illegal handel. Här ser vi otroligt vackra kattdjur som ocelott, puma och jaguar. Och så den bedårande lilla leopardkatten Margay. Och mängder av papegojor och andra fåglar. Men det är faktiskt ganska deprimerande att se djuren i vad vi tycker är alldeles för små hägn. Puman och margayen mår uppenbarligen dåligt och spindelaporna sitter mest stilla med nerböjt huvud. Några av djuren kommer att släppas fria, men flera är för gamla för att kunna klara sig i det fria. Man undrar i sitt stilla sinne om de inte rent av hade haft det bättre i sin tidigare fångenskap. Från Flores gör vi en avstickare till Nuevo Horizonte som är ett kooperativ bildat av några före detta gerillasoldater från inbördeskriget. I fredsavtalet 1996 fick de en bit land som de nu byggt upp till ett samhälle med över 100 hus, skola, teater, kyrka och ett par små affärer. Och restaurang, ja, här finns till och med en bar. Uno se cambiaba el nombre porque desde las comunidades todavía había familia mía. Ah, sí. Y lo cambiábamos para no darle pistas al enemigo, decían que es el mismo estado, para no darle... Y muchos de nosotros nos fuimos a la selva, no que porque nos gustaba, no es que fue como algo obligado o algo que nos impuso el mismo estado, porque yo sí lo siento que el mismo estado me obligó irme a la selva con mis hijos. Yo en ese tiempo ya tenía hijos, porque no nos dejaba otro espacio más, no nos daba un camino más, que nomás lo que nos decían era matarnos nada más, ¿verdad? Entonces uno lo que quería era defender la vida de uno y de la familia. Kooperativet arbetar målmedvetet med att utvecklas. Man håller strikt på jämlikhet, kvinnors rätt och att alla barn ska gå i skolan. Och där kan det gå lite livat till, det hör vi när vi går förbi.
Vi kände en stor värme och stolthet från människorna i det här kooperativet. De lever under väldigt knappa omständigheter i oerhört primitiva hus i ett av jordens fattigaste länder, där deras möjligheter att få hjälp av myndigheterna är 0. Ändå är det ett av få riktigt positiva resultat av fredsuppgörelsen som avslutade inbördeskriget, men som inte ändrade någonting av det som från början orsakade det. Sen är det äntligen dags för mayastaden Tikal, som en gång var den största i denna del av världen. Den anlades någon gång ett par hundra år före Kristus och övergavs knappt 1000 år efter Kristus i en märklig civilisationskollaps som drabbade alla mayasamhällen vid den här tiden. Ingen vet varför, men troligen låg klimatförsämring och en försörjningskris bakom. Mayafolken lämnade städerna för att söka sin framtid var och en på egen hand, och detta var långt innan spanjorerna anlände. Vi bor precis vid ingången till Tikal på ett ställe där många av skogens djur kommer och letar efter mat. Vi ser spindelapor, näsbjörn, agouti, en liten släkting till kapibaran, färgskimrande arguskalkoner och tukaner alldeles vid hotellet. Och så är det de berömda vrålaporna som man sällan ser men hör desto mer. De kan hålla på i timtal med sina egendomliga vrålkörer som låter så oerhört uråldriga som spökskrik. Men i Nueva Horizonte lyckades vi faktiskt fånga en vrålapa på film. En hanne. Familjen sitter alldeles bredvid. Vi tassar upp en tidig morgon och klättrar upp för ett av templen i Tikal, och därifrån ser vi solen sakta stiga över djungeln. Samtidigt börjar vrålaporna sin morgonkonsert. Tikal, som främst var ett religiöst centrum, var en enorm stad. Man tror att upp till 200 000 personer bodde här. Templen, som ligger utspridda på en stor yta, byggdes av kungar för att hylla sig själva. Det är massiva pyramidliknande konstruktioner av huggna kalkstensblock. Nedanför på en plaza finns ofta en rad stående stenar med avbildade kungar, försedda med jaguarpälsar, spiror och huvudprydnader. Man kan ibland se en bunden man ligga vid kungens fötter. Det handlar då om offer eller avrättning av fångade fiender. Indianerna var inte alltid så snälla. Nu är alla våra kläder fuktiga av djungelvätan och vi längtar verkligen efter sol och värme. Och därför äntrar vi det här lilla flygplanet som tar oss rakt västerut till Belize. Belize var förr en del av Guatemala men hyrdes ut till Storbritannien i många år. När britterna så småningom lämnade området var Belizeborna snabba med att utropa självständighet. Så kan det gå. Här hoppar vi på en färja som tar oss ut till de yttersta reven och de paradisiska öar som finns där. Första anhalt är Caye Caulker och nu känns det att vi lämnat den latinamerikanska kontinenten och hamnat i det lättjefulla Karibien.
Sugar, sugar. You can't come to Belize and don't taste Belize, darling. That's a shame. Sugar, booga, ooga. And you guys are there already? Yeah, we're up there. Okay. Right? Vi badar, solar, dräller och snorklar och fortsätter med det även på nästa ö, San Pedro. Här är vattnet så sjukt klart att man bara baxnar. Snorklingen är grym. Och en av de sista dagarna tar vi en färja till Chetumal i Mexiko. Åker buss till Cancún och en ny färja ut till ön Isla Mujeres, kvinnornas ö. Det här är nog den mest utpräglade badort vi någonsin besökt. Turismen dominerar totalt. Och de allra flesta som tar sig hit är amerikaner. Och amerikaner av ett särskilt brötigt slag. De orsakar kaos på de smala vägarna eftersom alla måste åka golfbil vart de än ska. De kommer i överfulla båtar för att dansa till diskodunk utanför stränderna. De måste dricka öl när de badar i havet. De trivs så bra i Mexiko men vill inte släppa in en enda mexikan i USA. Vi får i alla fall mer sol, kalla öl och ett ruskigt åskväder. Ja, det går så illa att det blir översvämning och vatten forsar in i vårt rum. Personalen på hotellet får slita för att hålla regnet utomhus. Men solen kommer tillbaka såklart, fast då är det dags för oss att återvända hem till vardagen igen.